tänkte säga Dennis Larsson. Det var ju två Tidaholmare där. Så frågan är vem har honom. Dennis Larsson som är upp till ledningen. Gör upp körningen i kvar. Simon Norman. Då har vi då på fjärde plats Martin Davidsson och sitt Niklas Fernström. Dennis Larsson i ledningen från Tidaholms Sportklubb. Då kommer Dennis Larsson långt ut. Då kommer Simon Norman och passerar ut på andra platsen. Då är Dennis Larsson nere på tredje platsen. Fyra har vi 64. Martin Davidsson och sist Niklas Fernström. Björn Eriksson från 25 i ledningen. Och man har ju då riktiga krafter. Andra passerar. Så har vi då Dennis Larsson. Martin Davidsson och Niklas Fernström. Och Björn Eriksson har ryckt ifrån upp i ledningen. Simon Norman ligger där på en andra plats. Och vi ser Björn Eriksson over in mot mål. Vi ser Simon Norman på en andra plats. Via Dennis Larsson i Tidaholm. Då har vi då 62 Martin Davidsson, Tidaholm och sitt Niklas Fernström.